things I know. Steg faktiskt in i mars 1964. Då började jag med Hepstars. Då hade de funnits ett par månader bara. Och ja, det är bara jag som är kvar faktiskt av originalmedlemmarna. Vi hade ju en litet break mellan 1969 och 1980. Då alla höll på med andra saker. Hepstars fanns på sitt håll som kallas Hepstars gummibandet, tror jag. Den jag känner bäst är faktiskt basisten, eller Häglar, som... Ja, som jag har lidat en del med. Jag har lidat med ett par av dem. Men så var det en annan grej som var cool med Hepstars också. De hade en snubbe som hette LV Robban som byggde deras grejer. Och de hade stereo redan på den tiden. Alltså de var 10 år före sin tid även med utrustningen. Och de, ja, det var jävligt speciella grejer de hade. Så att det var mycket med Hepstars som gjorde att de förmodligen blev det de gjorde. Så blev det så att då slutade Lelle Häglund och då hoppade Joffe Enbom med som är med. Joffe spelar bas, Hepstars. Det gör det. Och ska vi se vem som kom sen. Ja, Bengan fick vi ju lyckligtvis in ungefär samtidigt där i keyboard. Bengan Arenblad som jag kände sen redan 1971 hade vi. Med 2002 tror jag det var. För då hade Krille hängt med ganska länge faktiskt. Och då pallade inte hans leder längre. Så då kom Totte Pejvel. Totte heter jag. Pejvel inte efternamn. Spelar med Hepstars. Och sen den sista. Janne Frisk slutade 2008. Och då hade han fixat så Todde Stor började med oss. Så att det har inte varit någon omsättning så. Utan den som har tagit vi är fortfarande kvar. Men jag är den enda som är kvar från 64-65. There always people running round, searching for some things they never find. Ja, men det tycker jag är på sin plats. För jag har känt någonstans att Enköping har vi inte varit så där otroligt mycket. Så det känns jätteroligt att spela i Enköping.